Om ni undrar vad som sker i det här ansiktet, så har jag inget svar till er. Jag undrar också. Jag är liksom... Stuff's happening. Och det känns orättvist. Idag ska vi filma en testa nytt smink. Vi ska testa en ny primer från Nomon. Instant Glow Up Primer. Min favorit från LH Cosmetics har ju precis tagit slut, så... Jag är taggad. Massa nya NYX correctors och concealer. Jag har två olika concealers att testa idag. Jag tänkte att jag skulle köra en på varje öga. Så vi har Kylies nya både Power Plush Foundation och Concealer. Det är hennes första, kan jag meddela. Jag har faktiskt ingen bronzer, men däremot har jag en rouge, jag har en setting spray, jag har två olika puder. Ohoho, vi har The Pens nya brynpennor. Vi har... den här jättefina paletten som vi ska testa. Jag har riktigt soft glam. Jag har lite glitter, jag har lite pennor. Jag har en mascara som jag är svintaggad på från Bibia. Alltså en sån tiny little mascara. Little mascara. Följer ni någonsin Jamie, vad heter hon? Genevieve på YouTube. Världens bästa skotska accent. Den här, jag tror jag visade den i min Daisy Beauty unboxing. Otroligt liten borste, men den är fluffig och den är vattenfast. Så att på pappret så ska den vara allting jag älskar i den mascara. Vi har även NYX nya, de här plumpy, nej vad heter de? Fat Oil Slick Click. Alltså som ska vara typ som dupes på Hourglass Volumizing Glossy Lip Balm. Som ni vet är... min absoluta favoritläppprodukt of all times. Jag har duckplumpen här också, vilket är NYX plumpande nya läppglans. Men jag kände att det är dags att testa fat oil sen. Så det är det vi ska göra idag. It's gonna be a wild ride. För jag gör inte testa nytt smink särskilt ofta. Så jag är redo, jag har micken, jag har borstarna, jag har produkterna, jag har... jag är taggad, okej, vi kör. Ska vi... ta en liten spil och sätta upp håret då. Hur mår ni då? Jag mår så bra. Alltså jag har verkligen kommit in i träningen. Jag och Emil var, alltså lyssna på det här gymparet. Alltså vi, aka soffpotatisar, vi var på gymmet i morse ihop. Kan man se ut så här liksom? Vet ni vad, jag har inga problem med att jag har så finnar och sånt. Men jag undrar bara vad det är som händer liksom. Why are we here at this stage of my life? Jag är liksom... 32, ska fylla 33 år. Nej men vi är liksom sortiga. Vi var på gymmet i morse 6:15. Kvart i sju. Sen gick jag ut med Hank och sen har jag jobbat hela dagen. Så jag vet inte, jag har jättemycket energi. Kan vara för att jag tog en 45 minuters nap också. Jag vet inte. Kan vara. Vet ni, vi börjar med då Nomons nya Instant Glow Up Primer. Det här är ett ganska nytt varumärke, hudvårdsvarumärke, men nu släpper de då en primer. Så smink. Och jag älskar ju deras cleansing balm. Den är otrolig. Det är inte den bästa när det kommer till vattenfast, men den gör jobbet. Älskar du deras glass glow cream eller vad den heter? Gud, jag glömmer. Gel glass cream. Ingen vet. Men den var med i årsfavoriterna för hudvård, så vill ni se vilken det var så kan ni kolla. Och det här då, Golden Shimmer Skin Perfector for All Skin Types. Står det på den här. Så här ser den ut. Hoppas ni ser. Precis som en glowig dagkräm. Den ser nästan lite peachig ut. Okej, okay. Den har... den här doften som jag älskar, som även den här gelcreamen har. Den här typ lite trygga Ahlgrens bilar-doften. Oj, okej. Okay. Den här märker jag är en sån här jättefin glow primer. Den är inte lika glowy som LH Cosmetics Shaping Light i Warm Glow, som är min favorit. Men den produkten är ju också en multiprodukt som då även ska kunna agera som highlighter, vilket är varför den är så glowy. Fast det här var ett fint glow. Den här kommer jag behöva testa mer på liksom basprodukter som jag redan har använt, som jag vet hur de sitter på min hy. Så att jag kan avgöra liksom hur fint de sitter på en basprodukt som jag vet. Hur det ser ut med min huvudson, whatever. Vi ska låta den liksom sätta sig lite. Men jag har ett par både concealers och correctors från NYX. Det här är, de här är nya då från NYX.
Så som ni ser så finns det liksom ett visst antal olika shades. Här har vi en correcting grön då som man kan använda på rött. Och det var ju bra att jag har många finnar just nu. Sen har vi två här då som kan användas. Den här kan väl användas, ja, vad använder man en sån här färg på? Antar under ögonen kanske, den också. Och sen har vi en concealer här då. Och jag tänkte liksom att jag skulle använda Kylies concealer på ena ögat. Och sen tänkte jag använda correcting stick på det här ögat. Men vi börjar med den gröna då lite och ser hur den... hur den känns. Det är sån här twist. Oj, ser ni? Twist-ups. Och jag tänker att jag ska bara vara jätteohygienisk eftersom att det här är min egen produkt. Och gå in. Oj. Okej. Okay. Hoppas ni ser nu. Och sen så tänker jag att man kanske faktiskt har en borste för att blanda ut det här. Så jag går in med en flare-borste, lite mer så, vad heter det, tjockt packade strån och bara lätt duttar över. Sen kommer vi liksom gå över med, vad heter det, faktiskt concealer. Men man vill ju liksom låta det gröna vara kvar, man vill inte blanda ut det helt. Alltså den här finnen som jag hade här uppe av mitt ögonbryn, för det första så vet jag var den kommer ifrån. Där var det 100% mitt eget fel. För att, undrar om jag tog för mycket nu. Jag vaxade mina ögonbryn. Och nu vet man, och jag använder, ja, och alla kommer tycka att jag är, eller jag tycker inte att det är så konstigt att vaxa sina ögonbryn hemma. Men tydligen är det shame on you för det. Men jag använde vits vanliga vax. Och sen så, vet, efteråt så kan man ju liksom torka av vaxet med de här små wipesen som är oljiga. Och jag har uppenbarligen inte då tvättat av den här oljan tillräckligt bra. Utan täppt igen huden där. Så jag fick en finne som, alltså skoja inte när jag sa att den pulserade sjukt, alltså på ett sjukligt sätt. Men än så länge så är jag väldigt imponerad för att jag kan, alltså det är verkligen en grön grön, den är verkligen täckt. Men man kan ju inte gå in med någon lågtäckande efter det här. Sen så har vi då två correctors. Ja, vi går in med den, lite av den här rosa då, det här är färgen pink. Och helt enkelt går in. Jag tror att den här kommer vara för ljus för mig. Jag vill inte använda för mycket. Och jag tror att jag behöver en lite mer typ orange bas. Fast ja. Och jag är ganska imponerad av det där alltså. Vet ni? Nu ska vi se. Ta lite mer där och lite mer här. Det är som mörkast. Can this be a thing? Me and you? Alltså, okej, den är för ljus. Absolut. Man ser ju att jag har en produkt här, men jag kommer ju gå in med concealer över. Men jag tyckte verkligen att den, alltså, cancelled out, vad heter det? Att den motverkade det mörka, liksom. Jag tror att natural kommer vara för mörk för mig. Jag tycker, ah, fast den kan vara. Okej, vet ni. Förlåt, men jag är sjukt imponerad just nu. Wow. Nu vet jag inte hur den kommer ligga, liksom lägga sig under dagen. Men jag var lite så skeptisk mot just stick concealer. För att jag var rädd att nu vet den skulle vara jättetorr. Men jag ser inte torr ut. Den har en väldigt naturlig finish. Men däremot så har det, ser jag ju lite att den börjar lägga sig. Men det kan också vara för att jag har använt för mycket av, alltså jag har ju två produkter liggande. Så jag menar, skillnaden på det här och det här ögat är ju... Jag är imponerad. Ja, faktiskt imponerad på riktigt. Ja, vi får, jag får testa den själv känner jag någon annan gång. Vi kommer gå in med Kylies Plush, Power Plush Concealer. Det här är alltså hennes första concealer tror jag. Men i alla fall definitivt foundation släpp. Och det här är då färgen 3,5N. Och jag tänkte att jag skulle helt enkelt ta och testa den på det andra underögat. För att jag är för taggad för att inte testa båda concealerna. Så det här står det. A buildable concealer that instantly brightens, blurs and smooths to a natural satin finish. Okej, okay, så den, man kan bygga upp den. Och den ska blurra och se naturlig satin ut. Så ser applikatorn ut. Och sen så... Okej, okay, det känns i alla fall som att jag har valt rätt färg, liksom. Den ser definitivt neutral ut i undertonen. Något sånt.
Jag brukar gå in med lite mer produkt när jag ska blanda ut med en svamp. Jag använder LO Cosmetics svamp som jag har snott av Maggan. Vill ni veta mer om det på Nicole hennes vlogga? Okej, okay. Den kanske var lite för ljus för mig till och med. Jo, den var nog lite för ljus faktiskt. Och det jag egentligen brukar göra när det kommer till concealers, det är att jag brukar faktiskt låta dem sitta lite på huden under för att torka in. Jag känner att det blir bättre täckning då. Så jag går in med ett andra lager där jag känner att jag behöver lite mer. Och så låter jag det torka någon minut eller två. Låt oss blanda ut den här. Alltså för just för nu, vi får ju ta lite check-in på slutet av videon igen. Men just nu så tycker jag att concealern ser väldigt fin ut. Jag kan absolut se liksom en satin finish. Den täcker fint. Den är lite för ljus för mig. Jag kan tycka att det här, den här sidan ser bättre ut. Den är mer min färgmatch. Men det är ju mitt eget fel att jag har valt en för ljus concealer. Kanske skulle jag ha valt någonting med en kall underton för att täcka bättre. Liksom det mörka under. Men som sagt, for now så ser den bra ut. Och den ser ut som att den gör det den säger att den ska göra, helt enkelt. Let's continue. Foundation. Okej, okay, så här har vi då hennes Power Plush Foundation. Och där har jag samma färg, 3,5N. Och den kommer säkert vara en bra match nu då. A long wear foundation that seamlessly blends into the skin, providing medium, buildable coverage with an airbrushed satin finish. Det är mycket, mycket airbrush nu för tiden alltså. Vi börjar med en pump på min hand. Oj, den kanske är lite för mörk. Jag behöver lite mer faktiskt, så jag går in med lite till. Så. Så börjar vi här. Vi kan ta lite här också. Ja, den är lite för mörk för mig. Concealern är lite för ljus. Och foundationen är lite för mörk och kanske lite för orange. By the way, jag pratade med Maggan om det här. Hon har beställt samma färg som mig. 3,5. Var det varm jag valde? Ja, det är inte så konstigt att den är för orange då. Jag borde ta den neutral. Alltså den här kommer att vara jättefint på mig i sommar tror jag. Men just nu så ser ni såklart skillnaden. Det är ingenting vi inte kan rädda med lite concealer. Men så täcker den här gröna här borta. Och jag ser det här gröna här under. Herregud. Det är ut, jag är på det grön orange. Skit i undertonen. Jag ska försöka tänka på hur den sitter på min hud. Jag måste bara gå in med lite mer här för att täcka det gröna. Byggbar den i alla fall, för nu täcker jag det gröna här liksom. Absolut, men jag fick också mycket mer produkt där nu. Och det syns på min hud kan jag säga. Alltså jag måste, den här concealern och foundation shaden ihop är ett skämt kan jag säga. Så jag får gå in lite så här nu. I am orange indeed. I can tell you that much. Hur sitter den på min hud då? Jo men den sitter helt okej. Okay. Alltså, om man kollar så här på långt håll sitter den fint. Inga konstigheter. Kollar man nära, ja, på mina liksom, vad ska man säga, problemområden där jag är lite torrare, typ i näsvingarna och så, så kan man absolut se den. Är det katastrof? Nej, men alltså det är inte det värsta jag sett. Men det är inte bra. Så att för mig, personligen, som har typ normal hy med lite torra partier, så sitter den helt okej. Okay. Men jag tror att om du har väldigt torr hy så, eller lite torr hy, så tror jag att det kommer bli ett problem. Jag kan liksom se. Jag kan testa och kolla ner lite här. Nej, den är för torr på mig alltså. Jag tycker att den framhäver min textur. Typ mina fina linjer i pannan och så. I don't know. Kanske att man använder den på sommaren. När jag är lite brunare då. Blandar ut den kanske lite mer med någon primer eller någonting. Men den är liksom som sagt. Inte jättedålig. Men inte bra på mig. Så, då ska jag gå in med lite solpuder. Och jag kommer faktiskt välja Kylies matta. I Toasty. Men jag ska inte välja så mycket för att I don't really need it. Jag går bara in och bronsar lite då med Kylies puder. Bronser i Toasty med en M15 borste från Gloss Gods. Nu ska vi jag ska bara visa er pudren jag har. Jag har Art Deco's No Color Setting Powder. Den är ny. Oj. Den är verkligen ingen färg, alltså. Okej, här är förpackningen. Kolla här nu.
Ah, det är fan riktigt diskret alltså. Oj, jävlar vad den... Alltså den kändes typ lite såhär nästan frigolitig på något sätt. Alltså den kändes lite, ja, intressant. Jag har ju lite glans kvar där. Oh, vad den mattade ner. Alltså den ser ju superfin ut. Okej, vi har ju lite glans här. Oh, wow, vi har lite glans kvar under ögat där. Det gillar jag med Kylies concealer måste jag säga. Men nu tar vi bort det. Ja, det här pudret såg otroligt fint ut. Ja, okej. Det där ska vi testa mer av. Men jag måste säga att den här gröna produkten som jag hade under täcker inte det röda. Jag kan se röret den kommer igenom. Och då har jag ändå grönt, concealer och foundation över och ändå känner jag att det börjar synas igen. Nästa grej är rouge. Och det kan ju bli ett litet problem med det här rouget. Och det är mitt fel i så fall. Men det här är Hiccups rouge. Och det är inte nytt men jag fick det på Daisy. Så jag vill testa det för jag älskar färgen. Det här är Peachy Vibes. Och som jag sa, det kan bli ett litet problem när man ska gå över med en... Åh, fy fan vad fin den är. Kolla, den är helt ny. Jag har inte ens swatchat den. Det kan bli ett litet problem när man ska gå över med en krämprodukt på en pudrad bas. Så det borde jag ju... Jag borde ju använt krämrouge innan jag ens gick in med bronsen. Men så långt tänkte inte jag. Så nu är vi här. Så jag tänker att jag ska försöka använda mig av en borste. Det är någon jättegammal Isadora-borste. Och stippla på den här färgen lite lätt. För att inte röra på basen under så mycket. Absolut inte gå in med beauty blender i det här stadiet. För att då kommer man verkligen att förstöra basen under. Gud, vilken färg! Oh my god, det är verkligen peachy vibes alltså. Oj, det här är min nya favoritfärg på rouge. Som sagt, det här är det bästa sättet att gå in med en krämprodukt. Över puder, tror jag. Inga fingrar, det är för mycket värme liksom i händerna. Och en blöt beauty blender vill jag absolut inte använda för då lyfter du garanterat produkt under. Jag vill ha mycket rouge idag, jag känner för det, okej? Okay? Don't hate. Här hörni, är en ny favoritprodukt. Framför allt, inte bara för att jag tycker om färgen och finishen, den gav lite glow, även om ni ser det. Men också för att den funkar så himla bra över en redan satt bas, vilket tyder på att det inte är en så bråkig produkt liksom. Okej, okay. Let's see. We're doing brows. Och eftersom jag har två tuschpennor och sen så har jag två geller. Geller. Jag har från H&M Beauty Shapeshifter Clear Eyebrow Shaping Gel och sen så har jag deras Big Bad Brow Tinted Eyebrow Mascara. Och i dark. Och jag gillar inte sådana så mycket. Alltså sådana här som har färg. Jag gillar inte geler så mycket överhuvudtaget. Så att de gör inte så mycket fina bryn. Men jag lever ju på hoppet. Och tänker att en dag så kommer en gel komma in i mitt liv. Och förändra allting. Och den dagen kanske är idag. Det är det att jag har så bångstyriga bryn. Och jag gillar den här laminerade looken. På ögonbrynen. Oj, den här kommer nog inte göra mycket för mina bryn. För att den plockar inte upp särskilt mycket produkt. Men. Vi testar. Kanske funkar bra som komplement liksom med de här depend-grejserna. Och sen så kanske man går in och försöker trycka till dem. Oj. Förstår ni grejen? Så att de blir lite fluffy. Ja, det var ju inget vackert bryn. Och det är som sagt, det är ingen kritik mot den här produkten. Jag är verkligen inte en person som kan utvärdera ögonbrynsgeler för att de ger inte mig den looken som jag är ute efter. Så att ni som har testat många och hade testat den här. Ni hade kanske diggat denna. Men jag behöver lite mer. Än så här. För att jag får liksom till formen på mina bryn. Jag lyfter upp hela formen. Och fixar överkanten om ni fattar. Med hjälp av de här vaxerna. Som ger den här laminerade looken. Utan det så har inte jag den brynformen jag vill ha. Och då har vi ett problem. Såna här håller liksom inte upp med mina bryn. På det sättet. Men sen, jag vet också att folk som gillar mer naturliga ögonbrynsluckor älskar såna här. Så jag får bara säga pass på den utifrån personlig preferens. Men, jag vill ju fortfarande testa Depends nya ögonbrynspennor. Och jag har då dem i färgerna Soft Brown och Dark Brown. Och jag tänker att jag börjar med Soft Brown. Och det är en sån här då Ultra Thin, nu vet jag, en liten tuschpenna grej. Så ser den ut. Det ser lovande ut. Jag gillar längden på den, jag gillar formen på den.
Och vi börjar med det ljusaste, för att jag gillar inte för mörka bryn, för att jag har ganska mycket bryn i mig själv. Så det jag gör då, nu ska jag försöka inte täcka det här med spegeln. Nu ska vi se. Okej. Jo, men den ser fin ut, det är bara det att jag har den här jävla gällen på nu, så det är liksom, det är lite blött fortfarande, om ni fattar vad jag menar. Och den här är nog lite för ljus. Så låt oss testa den lite mörkare på andra brynet. Det man vill få till med en sån här produkt är att man vill verkligen kunna måla på som hårstrå liksom. Jag tror att den andra var lite för ljus för mig. Ja. Here we go. Kolla där, ja. Den är väldigt, väldigt fin. Alltså väldigt, väldigt tunn. Jag älskar såna här produkter, men jag brukar använda dem med ett vax då, så först lyfter jag brynet så jag får den här laminerade looken. För 17 gånger. Och sen om jag har några glapp, då går jag in och fyller i. Alltså jag använder inte den här produkten som att försöka liksom forma om hela mitt bryn. För det känns bara som att jag, för alla produkter ser så här, jag behöver testa de här med mina vanliga produkter. Men jag känner verkligen så med denna också. Jag tror att det är en väldigt bra produkt. För jag menar, om jag målar på min hand här, så är den otroligt fin. Och blöder inte. Torkar ner fort. Så jag tror på den här produkten. Ska jag måla ett helt litet, jag vet inte om ni kan se, jag målar ett helt litet bryn här. Jag tror att den här är skitbra. Och förmodligen ett väldigt bra pris också, kan jag tänka mig. Den här produkten tror jag att jag kommer vara nöjd med. Eller jag hoppas verkligen det. Det här är då Glitterpedia's Unleash Glitter Glittering Passions All of Brown har vi idag. Och vi gör lite glammy look då, känner jag. Den är otroligt fin, den här produkten. Okej. Jag vill ha den varmare peachy glittret. Vi går in med en stor fluffig borste. Jag väljer såklart Gloss Gods M09. Och så går vi in i den här shaden längst upp till ditåt, vet inte vilket håll åt er. Ceremony heter den. Vet ni, jag tänker faktiskt blanda den lite med den här Gleam här, som också är en varm övergångsshade, men med pytte lite glitter i. Jag blandar de två. Jag drar på lite av That Crease, så kommer jag tillbaka. Har jag lite primer på mig och så går vi in i The Crease. Och jag känner att jag vill ha en lite så soft glam look idag. Det ska inte vara så mörkt, utan lite mer naturligt. Ja, det var väldigt fin varm färg. Och gillar typ att den var lite så här. Jag vet inte om ni kan se det, men den är lite så subtilt glitter i den här ena. Jag tar någon sån flare borste igen. Det här är deras 304. Och väljer än en gång den färgen som jag då hade på locket. Och går bara in lite här under då. Så, gör andra saker på, samma sak på andra ögat. Och återkommer. Det var sjukt fint. Alltså, om jag får se det själv. Sen går jag in med mittenfärgen då, som är Know How. Och jag kommer använda mitt finger för att bara putta på den. För er som undrar hur glittret känns, så är det ett väldigt torrt glitter. Det är inte alls så där mjukt och så. Wow. Som typ Gloss Gods är. Oh wow. Jag lägger bara det på hela locket. Och jag går även upp lite i mitten bara. Jag går även in under ytan. Alltså, ser ni? Okej, det är väldigt lätt att jobba med. Det är absolut inget fallout. För att den, som sagt, den är ganska typ kompakt, men ändå ganska torr. Alltså du ser att jag har inte den där glitterkorn nere på under ögonen. Jag är mäkta imponerad av det. Okej, vet ni vad vi ska göra? Vi ska ta en borste faktiskt. Här är en Isadora Eyeshadow Precise Brush. Och sen ska vi ta den lite ljusare färgen. Också väldigt chunky glitter. Det är den här i Balance, om ni kan se. Och jag kommer köra den lite på inröga, tänkte jag. Förlåt mig, men jag är ju det vackraste som finns på den här jorden just nu, känner jag. Jag lägger på lite till här. Det här var fint. Ja, hörni. 100%. Godkänd. Både de matta då, två, och lite skimriga som jag använde, och glitterna var jättefina. Sen har vi då, jag har en eyeliner, sen så har jag även de här från NYX, som också är nyheter. Det är deras Vivid Rich Mechanical Liners, och jag tänker att jag skulle vilja testa en av de här
i min vattenlinje. Antingen färgen Under the Moonstone. Jag tror, jag vet fan. Men jag undrar om inte de här, det kanske inte funkar i vattenlinjen. De kanske är såna som ska vara, ni vet, på ögat. Just i och med att de är metalliska. Metalliska produkter tenderar att göra sig bättre. Alltså såna här då, liners, göra sig bättre på hud och inte i vattenlinjen. Ibland så stickar de inte alls på vattenlinjen. Men jag funderar på att jag ska testa den här i Tiger's Prize. Som är typ en orange metallisk. Jo då. Den funkar absolut. Och jag tyckte det blev typ en liten fin touch till det här. Oj. Den är typ exakt samma färg som i rouge. Alltså jag känner mig typ, jag känner mig ganska cool faktiskt. I'm not gonna lie. För jag tror att nu ser jag lite galen ut. Men jag får mascara och lite eyeliner på. Jag tror gumman kommer se jättecool ut. Okej, okay, så vi kör mascara eyeliner innan vi går över till det sista som då är... Oj, setting spray har vi glömt också. Som jag visade mascaran från BBIA. BBIA, jag vet inte. Men de har också en pen eyeliner. Jag trodde att det var en flytande. Alltså inte flytande, men jag trodde det var en sån tusch. Ja, det är det. Vi testar att göra en liten baby wing med den här. Det är fint att ha en brun eyeliner nu, känner jag. Men nu är vi här med en sort. Oj! Shit vad snabbt det gick på. Oh wow. Otroligt lätt. Alltså otroligt lätt. Alltså väldigt så kort och tunn spets som gör att det är väldigt enkelt att kontrollera vart man lägger den. Som ett första intryck är den skitfin. Nej, den här var... Alltså om eyelinern är så här bra så ska jag säga att jag är otroligt taggad på att testa mascaran. Jag ska göra andra ögat. Ja, alltså så himla fin, liten, tunn, kort spets som gör det otroligt enkelt att applicera. Alltså, den här var, och jag tror att det, ja precis, det är såna, det är som hårstrån. Vissa eyeliners, till exempel Isadora som jag gillar jättemycket, är ju mer en så här skumborste, en kompakt sak. Medan här är det små hårstrån, vilket gör att det tar kanske lite längre tid. Inte jättemycket längre tid, men det tar lite längre tid. Men den är, man gör färre misstag, om ni förstår vad jag menar. Okej, okay, jag är så taggad på att testa den här mascaran. Alltså jag är mest taggad av allt, tror jag, i den här videon. Det är nog mascaran. Som ni ser, alltså en fluffig borste som jag älskar, men den är liten och formulan är vattenfast. Så, let's do it. Det jag gillar fluffiga borstar, för jag känner att de ger en sån här fluffig, ganska naturlig volym liksom. Men den här ser ut att separera ganska mycket ändå. Låt mig se om jag kan, jag gillar lite mer produkt i liksom fransroten, så låt mig se om jag kan bygga upp det. Oh wow. Jo. Det här är exakt den typen av frans som jag tycker om. Som ni ser, lite mer produkt i botten, men fluffig ut i topparna liksom. Nu är ju frågan då hur den håller under dagen, och det kommer vi inte kunna avgöra i den här videon. Men den här ger exakt, alltså på pricken, ett sånt resultat som jag gillar. För fan vad fint de står upp, fransarna. Alltså nu har jag ändå ganska mycket eyeliner på mig och ändå ser man dem när jag kollar rakt fram. Den här är jag sjukt imponerad av. Jag älskar borsten. Jag älskar resultatet som ett så här första intryck. Jag har lite som jag ser, alltså mascara på. Men det kanske bara är en, det kanske bara är en vanesak, alltså på ögonlocket. Men det kanske bara, det kanske handlar om att jag måste lära mig hur jag ska liksom hantera den mascaran. Men den där är sinnessjukt lovande. Okej, okay, sista produkten som vi ska testa idag är då NYX Fat Oil Slick Click. Och det här är då en läppprodukt som jag står det på den, vad jag ska göra. Shiny Sheer Lip Balm. Och jag tänker att jag ska använda mig av den här färgen. Blir den för ljus så kan jag komplettera med den här färgen. Men jag har lite olika. Den här jätterosa ser jag också sjukt fram emot att testa. Sjukt mycket fram emot att testa. Jag kanske kan göra en short på YouTube om ni vill se. Men vi börjar med färgen Cloud.
Men ursäkta. Och så älskar jag först att den här har samma färg som Maybelline-mascaran, den här klassiska. Och sen då ska man trycka upp den här. Ja, nu kom den upp lite. Okej. Okay. Let us see. Mm. Okej, okay, den doftar typ väldigt sött. Men typ fruktigt. Lite så här. Något bär eller vattenmelon eller någonting. Mm, jättegott. Och den här färgen var ju väldigt fin. Jag hade behövt en läpppenna. Jag kanske inte kan komplettera med. Den känns jättebra på läpparna. Den här är lite för ljus för mig utan läpppenna. Så jag ska lägga på lite av den mörkare också. Den känns inte som Hourglass. Den känns mer som ett balm. Hourglass känns mer som ett läppglans. Den är lite lättare på läpparna. Och Hourglass har ju en sån här mintig känsla också. Det här är då färgen No Filter Needed. Jag tänker att vi kan mörka upp den här lite på mig. Det ser lite ut som en Idomin 40 just nu. Det här blir bättre. Wow. Mm. Jättefin produkt. Kan absolut rekommendera. Känns inte klibbig alls. Det känns mer som ett tjockare balm liksom. Och doftar underbart. Mm. Vad har jag? Nej, sista produkten, just det. Art Deco's nya 3-in-1 Makeup Fixing Spray. Alltså jag har ju ordningen helt fockt på basen. Den här borde jag ju tagit efter jag var klar med själva basen. Men nu kör vi. Och det här står då Setting Refreshing Makeup Base. Så ja, vi testar. Jättefin mist. Doftar fräscht, typ gurkvatten. Oj, lite väl blöt blev jag. Jag brukar alltid göra så här. Jag kan ju inte avgöra idag hur den kommer förlänga så. Men hur den ser lite mer glowy och fin ut, det gillar jag. Att den refreshade, absolut. Wow. Men som sagt, jag kan inte avgöra idag hur den gör att sminket håller. Men den satt jättefint och refreshade fint. Okej, okay, så. Nomons Glow Primer, jättefin. Så på huden och fin under foundationen också. Jag ska testa det med en bas som jag vet hur den ser ut med min hud. Så jag kan se vad den här gör för skillnad. Men som ett första intryck är jättefin. Gröna concealern. Nja, jag vet inte. Inte min grej. Jag tycker inte den var väldigt grön på huden. Men jag vet inte fan hur mycket den faktiskt täckte i slutändan. De här två ihop var faktiskt fina. Låt oss se hur underögat ser ut nu. Det ser jättebra ut. Alltså jag trodde att den här skulle se torr ut för någon anledning under mina ögon. Men jag ser lite separation. Vilket jag funderar på om jag ska testa den utan den här rosa color correcten under. För jag tror inte den gjorde så mycket för mig egentligen förutom att den ljusade upp. Så i och med att jag liksom, om man jämför mina två ögon. Här har jag Kylies och här är den. Det är inte så att den här ser bättre. Man ser mina mörka ringar under lika mycket eller lika lite eller vad man nu ska säga. Så att jag vet inte hur mycket den rosa gjorde. Så jag ska testa den här färgen då i 06 Natural. Själv utan någonting under. Kylie's concealer. Den ser fin ut. Alltså till skillnad från foundationen. Så ser den här. Väldigt fin ut under min ögon. Den är lite för ljus. Jag önskar att den är lite mörkare. Kanske jag kan beställa och testa. Foundationen är ju uppenbarligen alldeles för orange. För mig. Jag borde ta en neutral underton. Annars sitter den väldigt fint på huden överlag. Men jag kan se på mina torra partier att den har satt sig. Så har du torr hud så blir det nog lite svårt, eller du kanske har bättre tekniker än vad jag har, men jag kunde inte få den att funka med mina torra partier i alla fall. Så att den är, finishen är okej, men den sätter sig på mina torra partier. Sen har vi setting sprayen, jättefin. Som sagt, får återkomma om hur den får sminket att hålla. Men doftar gott, fin sprits, gjorde huden glowy. Inga klagomål. Hiccups rouge, otroligt. Funkade bra när jag redan hade använt massa puderprodukter. Jättefin färg. Alltså förlåt, men det här ögat tillsammans med den här rosen. Alltså sinnessjukt fin. Fattar verkligen varför alla tycker om dem. Art Deco's puder. Det såg fint ut, behöver testa mer. För att min bas var redan ganska matt. Så att den gjorde inte jättemycket. Jag vill testa den med lite mer glowig bas. H&M's ögonbrynsgel, not so much. Men inte för att det inte är en bra produkt. Det kan inte jag avgöra för jag har inte testat så många såna geler. Utan det får ni tyvärr gå till någon annan för att, alltså folk som tycker om ögonbrynsgel får testa den. Depends. Ögonbrynspennor.
jättefina. Se fram emot att testa de här med, nu har jag använt mitt brynvax, så att säga. Alltså den här ögonskuggspaletten var sinnessjukt fin. Alltså verkligen sån här perfekt, not too much, inte för mörkt på mig. Glittrarna var alltså sinnessjuka. Jag är fortfarande typ, jo, lite fallout, men det räknar jag alltid med. Sen har jag också gjort mina ögon efter gjort min bas. Egentligen borde jag gjort mina ögon först innan jag gjorde basen. Då hade jag inte haft fallout under, men ni fattar grejen. Alltså, det var jättefin. Nyxpennan, alltså som ni ser, den sitter som en smäck i vattenlinjen. Och jag ser fram emot att testa typ den här lite mörkgröna. Jag har en liten bronsbrun och har en svart också. Mascaran och eyeliner från Bebia. Båda 10 av 10. Alltså, jag älskar den här naturliga looken på mina fransar. Det är verkligen det jag brukar vilja ha. Och fat lip oils. Också jättefina. Sitter väldigt så. Alltså som jag sa, den kändes som en ganska tjock balm. Så det känns som att den kommer sitta ganska länge på läpparna. Jättefin. Det var någonting jag missade. Jag tror att det var allt, hörni. Tack för att ni kollade. Hoppas att ni har hittat någonting nytt som ni är lite sugna på att testa själva. Så ses vi i nästa video, vilket jag tror kommer bli den här bas sminkskolan med mig för bronzer och contour helt enkelt. Så då ses vi då. Nästa måndag, varje måndag ses vi. Hej då!